Hej på er allihopa! Mitt namn är Thomas Lundmark. Jag jobbar på Sveriges lantbruksuniversitet. Till vardags är jag professor i skogsskötsel. Idag tänkte jag berätta lite grann för er vilken roll som skogen kan ha i det viktiga klimatarbetet den närmaste framtiden. För att kunna förstå det här med klimatarbete och vilken roll skogen ska ha så måste man ju också förstå vad man menar med begreppet klimatnytta och när det uppstår. Och när klimatnytta uppstår i skogen, det är när fotosyntesen är större än de respiratoriska processerna som vi säger. Det vill säga att upptaget av koldioxid i de gröna växtdelarna är större än all avgivning av koldioxid som sker i levande växter och träd. Eller när nedbrytare försöker käka upp sånt dött material, organiskt material som finns på eller i marken. Tittar man på en stilistisk bild över det här som inte direkt liknar ett nordsvenskt träd precis, men så kan man säga att det är flera olika flöden där fotosyntesen är det som tar upp koldioxiden från atmosfären och sen binds den koldioxiden in i organiska föreningar. En del av den här avges på en gång eftersom trädet, ett levande träd, behöver ju också energi för sitt eget arbete. Så den använder en del av sitt, kan man säga, sin upptagna energi inbunden tillsammans med koldioxiden i egen respiration så att säga och avges direkt. Men en hel del binds ju in i organiskt material. En del kvistar, barr och blommor och frön och vad det kan vara nu. De kan ramla ner på marken som det vi kallar för farna. Och då är de mat och energi åt en massa nedbrytningsorganismer. Och då sker i de processerna en avgivning av koldioxid när den energin som finns upplagrad i det organiska materialet används då för att de här andra organismerna ska tycka att det är kul att finnas. Så om man ser på den här bilden så ser man att det finns liksom en viktig inpil, det är fotosyntes, och så finns ett antal utpilar som är olika typer av nedbrytning eller respiration. Det betyder att klimatnytta egentligen, när man skulle vilja förenkla det och använda ett ekologbegrepp, skulle man kunna säga det, att det är nästan samma sak som net ecosystem production eller ekosystemets nettoproduktion. Och en jävla bra proxy på det är egentligen att mäta skogstillväxt. Det är nästan samma sak. De följer varandra väldigt starkt. Och därför kan man dra slutsatsen att det blir skogens tillväxt som styr hur stor klimatnyttan kan bli. Och man måste också komma ihåg att en skog som har slutat växa inte längre kan ha ett nettoupptag av koldioxid. Den har väldigt svårt att göra någon ytterligare klimatnytta. Den har förstås gjort klimatnytta så länge den växte. Men när den slutar växa, då är klimatnyttan betydligt mycket lägre. Och hur ser det då ut när skog eller träd växer? Om man tittar på ett bestånd så har vi gjort en förenklad bild där som visar den årliga löpande tillväxten och hur den utvecklas över trädåldern. Så längst till vänster i bild så är träden väldigt små och längst till höger så är de väldigt mogna och gamla. Och den mera brunaktiga kurvan, den visar på den årliga tillväxtens utveckling. Och då kan man se att den är låg när träden är små. Sen ökar den snabbt med ökad trädålder. Och när träna är i 20-årsåldern och i medelåldern kan man säga, då är det högsta fart. Och sen börjar den där farten avklinga. Den röda kurvan, den visar medelvärdet. Det rullande medelvärdet utav den här bruna kurvan. Och varför jag visar den här, det är ju därför att det är ett väldigt vanligt sätt som skogsbruket använder för att bestämma när man ska avverka en mogen skog. När har man högsta medeltillväxt? Och det är när de här två kurvorna möts eller bryter varann. Efter den tidpunkten så då kommer den löpande tillväxten att vara så pass låg att den börjar på dra ner medeltillväxten. Så det här är liksom en teknisk variant. Men jag brukar också säga det att det här påminner ju om ens egen förmåga att prestera när man är ute i motionsspåret. Alltså unga träd när de är riktigt små, de är ju inte så himla snabba. Det var ju inte jag heller när jag var 3-4 år gammal om jag skulle springa 2,5 km. Men sen blev det faktiskt bättre och bättre. Och när jag var i 20-årsåldern då sprang jag som bäst. Då hade jag min bästa performance. Sen gick det ganska länge där jag trodde att jag fortfarande var lika duktig, men egentligen aldrig var det. Och nu har jag ju hamnat väldigt långt ut i höger på den här kurvan. Vi kallar det för
age-related decline på engelska, och det verkar funka lika bra på träd som för människor. Och då förstår man möjligen också att det som det aktiva skogsbruket gör för att upprätthålla hög tillväxt, det är att se till att man alltid har unga skogar. Man måste föryngra sin skog, så man tar bort de gamla gubbar som jag och ersätter dem med nya planter och träd som har förutsättningar att växa upp och spida upp på ett bra sätt. Så att just att avverka träd, det är själva tricket att underhålla hög tillväxt. Det får man lov att komma ihåg. Om man då har tillväxt, säg att vi har x kubikmeter eller ton tillväxt i ett skogsområde, då kan man fundera på vad kan jag använda den där tillväxten till? På vilket sätt kan jag nu göra klimatnytta? Och ett sätt är ju förstås att låta kolet vara kvar i skogen. Man ökar kolförrådet. Och det betyder att man har tagit upp koldioxid som har hamnat i atmosfären och man stoppar in det i ved eller i marken för långlagring. Och då när man jobbar med kolförråd, då måste man komma ihåg att det är själva förändringen av förrådet som är klimatnyttan. Det är inte storleken på förrådet, utan det är den årliga förändringen. Det måste lagras in mer. Det betyder att man flyttar koldioxid från atmosfären in i vegetation eller in i marken. Det betyder också att i ett skogstidsperspektiv så måste man inse att det här är av temporär karaktär. Det går ju inte att fortsätta bygga kollager uppe på eller i marken hur länge som helst. Till slut så ryms det inte fler träd. Och hamnar man i ett läge att man inte kan fortsätta att öka kolförrådet, då upphör ju också därefter möjligheten att göra ytterligare klimatnytta, eftersom det var själva förändringen som var klimatnyttan. En annan strategi, det är ju att använda den här årliga tillväxten för konsumtion. Alltså att det får växa upp den där skogen x kubikmeter, så tar man ut dem så att man låter kolförrådet i skogen vara konstant. Då hamnar man i någonting som kallas för substitution. Det betyder att man då väljer att använda skogsråvara för att undvika att man släpper ut ny koldioxid som har fossilt ursprung och som inte tidigare fanns i atmosfärskretsloppet. Så det här är en liten annan princip. En fördel eller styrka med den här principen, det är att det är en additiv effekt, eftersom ett undviket utsläpp en gång för alltid är ett undviket utsläpp. Därför är den här, kan man säga att den substitutionseffekten är någonting som varar för evigt. Men sen beror ju den här storleken på substitutionseffekten förstås vad det är för någonting som man ersätter. Vad är det man substituerar? Att använda sig av skogsprodukter för att ersätta en annan förnybar produkt är ju inte särskilt smart ur substitutionsperspektivet. Och om man använder skogsråvara eller bioråvara för att öka konsumtionen istället, så blir det ju ingen substitution, utan då blir det bara ökad konsumtion. Så man får vara lite grann noggrann med vad man faktiskt menar med substitution. Men bra grejer att substituera, det är ju till exempel stål och betong och direkt fossila råvaror. Då har man hög klimatnytta. Som ni alldeles säkert har märkt, så är man trots allt väldigt oeniga om förnybart är så himla nyttigt och smart, om det verkligen är den klimatnytta som många gör gällande. Och då brukar man säga att koldioxid är koldioxid oavsett var den kommer ifrån. Ett utsläpp av koldioxid är alltid ett utsläpp. Det är ingen skillnad. I någon mening kan man säga det att molekylen ser likadan ut, och på det sättet är det ju rätt. Men det finns en viktig principiell skillnad, och det är att när man använder fossilt baserat kol, så är det en permanent förflyttning utav kol som tidigare fanns i jordskorpan upp till ett atmosfäriskt kretslopp. Så det kom liksom så här upp mer i ett rörligt system. Så därför blir det alltså en nettotillförsel utav kol som är och cirkulerar uppe i det som, ja, i, kan man säga, i den miljö där vi befinner oss. Så det är inte riktigt sant att koldioxid alltid är koldioxid. Det är lite skillnad på om det är fossilt eller biogent.
Och sen finns det en väldig diskussion om tidsperspektiv och huruvida det uppstår kolskulder när man avverkar träd. En vanlig svensk skogsbrukare brukar envisas med att hävda att man först odlar man träden. Det här är ett odlingssystem så att träden växer upp först och sen så när de är mogna då skördar man dem. Det vill säga att först tas koldioxiden upp och sen så släpper man tillbaka den när man utnyttjar de här produkterna. Och tänker man på det sättet, då är ju alltid biomaterial och bioenergi bättre än fossilt. Eftersom man redan så att säga, i sitt perspektiv har tagit ställning till att det är ett cirkulärt flöde. Men man kan ju också vara sån att man menar på att skogen upptäckte man just nyss. Och när man avverkar skogen så använder man den först och sen så måste den återställas med nya träd innan klimatnyttan har uppstått. Med det här resonemanget, då uppstår ju en temporär kolskuld när man hugger ner träd och så blir det en lång fördröjning innan klimatnyttan så att säga realiseras eftersom det måste växa upp nya träd. Här kan ni fundera på själva vilket utav perspektiven ni brukar anlägga. Sen finns det en rumslig skala. Om man har ett enda träd på jordklotet eller om man har massor med stora skogsområden så blir det också lite olika. I våra skogsländer här uppe i norra Europa, där brukar vi betrakta skogen som en landskapsbaserad resurs och vi tittar på den i ett ganska stort geografiskt perspektiv. Och då blir det så att vi antar nämligen att vi har tillväxt över hela landskapet. Och sen ser vi till att vi har vissa delar av landskapet där träden är lagom gamla. De har nått sin kulmen vad gäller tillväxt. Så att vi kan skörda tillväxten i lämpliga områden, men tillväxten sker över hela landskapet. Och när man tänker på det här sättet, ja då blir det så att man gör ett uttag årligen som är lika stort som upptaget, tillväxten. Och då uppstår det uppstår ingen kolskuld på landskapsnivå, men man kan ju konstatera att den uppstår lokalt. Men sett ur atmosfärens perspektiv så märker inte atmosfären någonting annat än att det sker upptag och avgång av koldioxid samtidigt med att nettoflödet är noll då man avverkar lika mycket som tillväxten. Och med ett sådant resonemang då blir det också alltid bättre att använda bioråvara än att använda fossilt. Så man får tänka sig för lite grann, eller man kan åtminstone fundera på de här sakerna så kan man förstå mer varför man är oeniga om man är i olika grupper som diskuterar det här. Så om man nu ska bestämma klimatnyttan utav den svenska skogen, om man nu gör det på nationen eller regionalt, så måste man först komma överens om vad man menar är klimatnytta. Sen måste man ha klart för sig att det går liksom inte att lura atmosfären. Man får kolla, man måste alltid tänka utifrån atmosfärens perspektiv. Blir det fler eller färre koldioxidmolekyler som cirkulerar i systemet? Och sen så måste man bestämma sig för vad man jämför med. Man kan ju alltid mena på att klimatnyttan är jättestor med skogen som den är idag och tycka att det är man nöjd med. Men om man tittar på Parisavtalet då kanske man får för sig att man ska göra mer klimatnytta och då måste man ju jämföra med hur det är just nu. Det vill säga, ska skogen bidra mer än vad den redan gör, ja då måste vi göra något annorlunda än det vi redan gör. Och det kan ni också fundera på, vad kan det vara för någonting? När jag säger att man inte kan lura atmosfären så måste man betrakta hela systemet inklusive människorna. Man måste förstå vad som händer i skogen och man måste förstå vad som händer med våran konsumtion. Och det är liksom summan av kolförrådsförändringar i skogen, kolförrådsförändringar i produkter och substitution som sammantaget berättar om skogen gör klimatnytta eller inte. Så man måste ha ett väldigt holistiskt perspektiv. Har man detta mycket holistiska perspektiv, då kan man roa sig med att räkna ut klimatnyttan utav en producerad kubikmeter skogsråvara. Och när man tittar på skogsländer som Sverige och Österrike, Schweiz och gör en sån här holistisk analys, då kan man komma till siffror som säger att de undvikna utsläppen när man har en kubikmeter stamved att använda, det ligger någonstans i härad mellan 500-800 kilo koldioxid. Så man skulle kunna använda det som ett uttryck för klimatnytta.
Om man istället hade låtit den där stamveden ligga kvar eller kasta ner den i en gruva eller trycka ner den i en myr, då innehåller den ju kol som motsvarar ungefär lika mycket koldioxid, eller 700-800 kilo koldioxid. Så att det kan vara, ibland är det lite hugget som stucket beroende på hur man beskriver det här då. Ska vi dra några slutsatser utav det här, så är det så att systemavgränsningen blir väldigt avgörande. Det är både i tiden och i rummet. Tittar man på ett träd eller ett landskap eller en nation, tittar man på den närmaste veckan eller tittar man på 100-årsperioden. Vill man beräkna klimatnyttan på ett sätt som är korrekt utifrån atmosfärens perspektiv, då är det som jag sa, då måste man titta på alla de här komponenterna samtidigt. Hur mycket mer kol finns i skog och mark eller mindre? Hur mycket förändras förråden i produkter, skogsrelaterade produkter? Och vilka substitutionseffekter åstadkommer man? Det är liksom den ansats man bör ha om man ska förstå klimatnyttan. Det är också bra om man inser det att storleken på klimatnyttan avgörs utav skogens nettotillväxt. Och vill man att skogen ska göra mer nytta än vad dagens nettotillväxt kan erbjuda, då ska man nog i huvudsak fundera på om man kan öka nettotillväxten. Man kan komma en bit genom att göra andra saker med den skogstillväxt som redan finns. Men den stora potentialen ligger ju förstås i att skaffa sig fler kubikmetrar. Sen tänkte jag behandla några vanliga påståenden som ni säkert har uppmärksammat i debatten i tidningarna. Den ena, den brukar vara väldigt vanlig, och den säger så här: man ska inte avverka skog för att hyggen läcker stora mängder kol. Det här är någonting som man brukar varna för och säga att trakthyggesbruk överhuvudtaget är kanske inte det smartaste sättet att sköta skog på. Men egentligen är det här fel uttryck. Det är inte så att hyggena plötsligt börjar läcka kol. Ni kommer ihåg den här första bilden. Så det som händer när man gör en mer eller mindre kalavverkning, när man tar bort alla träd, det är att man tar bort just träden. Och då tar man bort den stora pilen in, det som är fotosyntes. Och sen tar man bort en del utav respirationen som har att göra med de levande träden. Men det som är kvar, det är den där pilen upp till höger som heter respiration från nedbrytare. Så när man mäter nettoflödet ovanför ett hygge så ser man att den respiration som kommer från nedbrytarna, den är fortfarande ungefär lika hög som tidigare. Men det är nästan det enda flödet som återstår. Så när man säger att ett hygge börjar läcka kol, så är det ju inte riktigt sant, utan det är så att nedbrytningen pågår precis som tidigare, men fotosyntesen upphörde när man tog bort träden. Ser man över mycket lång tid och över hela landskap, så är det inte så att marken, skogsmarken förlorar kol, utan det är tvärtom så att tack vare framför allt förnafallet, det tillförs en massa organiskt material när träden växer, så har faktiskt kolförrådet i marken ökat långsiktigt över åren. Vi har mätt det här åtminstone ett antal årtionden och kan konstatera att det är mer kol i marken nu än tidigare. Så att göra trakthyggen innebär inte att man bombar iväg det kol som finns lagrat i marken. Sen finns ett annat vanligt påstående, det är att det egentligen inte finns någon substitution eftersom ökad skogsproduktion skulle leda till ökad konsumtion. Jag kan bara säga det att det här är någonting man måste vara väldigt, väldigt uppmärksam på. Det är klart att leder ett ökat utbud av skogsråvara till ökad konsumtion, då blir det faktiskt ingen substitution. Så att det här får man vara uppmärksam på. Sen finns det en tredje grej som brukar komma då och det är det här med att om man nu ska öka skogens tillväxt genom gödsling, så mörkar man om de här effekterna, att det sker stora utsläpp av koldioxid när man ska tillverka gödselmedel. Man använder ju ofta naturgas i de här processerna. Det är sant att det sker utsläpp när man tillverkar gödselmedel, och det sker ju också utsläpp när man sprider gödselmedlet. Men det är väldigt, väldigt små mängder jämfört med den ökning utav upptag som sker till följd utav gödslingen. Man kan lite grovt säga att det är en faktor 1 till 10. Så om man åstadkommer ett utsläpp på 1, så ökar man upptaget med 10. Det är en väldigt effektiv åtgärd om man nu bara ska tänka på kolbalanser.
Låt mig då avsluta med några sammanfattande synpunkter. Det är viktigt att komma ihåg att skogens tillväxt är liksom inte så naturgiven som vi alltid vill inbilla oss, åtminstone om man läser portalparagrafen i skogsvårdslagen. Vi kan faktiskt bestämma hur hög tillväxt man vill ha i skogen. Det avgörs ju av de skogsskötselprogram som skogsägarna väljer att tillämpa. Och den kan bli lägre än idag och högre än idag. Den kan bli dubbelt så hög som idag. Det är mer en ambitionsnivå som man får komma överens om. Vi har också konstaterat, hoppas jag, att det är tillväxten som styr klimatnyttan. Så att ökad tillväxt skulle då innebära ökad klimatnytta. Man kan påminna sig om att det finns inga incitament idag för skogsägarna att engagera sig i det här klimatarbetet. Jag vill påminna om att en mängd olika aktiviteter för att öka skogstillväxten finns ju så att säga tillåtliga och tillämpliga redan idag, men de kan man säga utnyttjas inte. Och det är väl något man kan fundera på. Hur ska man engagera skogsägarna som sitter på själva primära produktionsresursen i större utsträckning för att kunna bidra till den här utvecklingen av bioekonomi och att motverka klimatförändringen? Det är en sak att göra kalsonger och plastersättningsmedel i fabriker. En annan sak är att få fram råvaran. Det för mig till nästa punkt som, där vi brukar höra att man kan göra precis allting utav trä som man kan göra utav olja. Det finns ingen produkt som är fossilbaserad som inte kan ersättas utav en produkt från skogssidan. Och så är det ju. Det är ju samma molekylstrukturer. Det är alldeles sant. Men man får höfsa den debatten lite grann och konstatera att man kan ju välja att göra alla produkter utav trä förstås. Men man kan inte göra alla samtidigt. Det finns inte en chans att skogsråvaran kommer att räcka till att ersätta alla fossila produkter med dagens tillväxtnivå. Vi kan se redan nu att avverkningen i Sverige på den mark som är tillgänglig för virkesproduktion är väldigt nära tillväxten på motsvarande mark. Så det finns inte så mycket att gasa på som politiken tycks hoppas. Skulle vi dock kunna öka skogstillväxten så ökar förstås möjligheten att göra nya produkter. Vi kan ersätta fler fossila produkter. Det kommer inte att gå utan att det blir en väldig diskussion. För att vi har ju redan idag väldigt svårt att nå de miljömål som är uppställda i samhället. Det finns inte ett miljömål som vi är riktigt i närheten av att nå. Och det kommer inte att bli lättare om det är så att vi ska försöka fråga skogen om den kan öka sin biomassaproduktion. Då kommer vi att göra den så att säga ännu mer påverkad av odlingssystemet och den blir ett steg ytterligare ifrån att vara så att säga naturlig som eftersträvas inom många av miljömålen. Så här finns en stor målkonflikt. Men å andra sidan så kan man konstatera det att nya kubikmeter kommer att ge nya arbetstillfällen. Får man loss en miljon kubikmeter så blir det fort en 900 000 nya jobb i tillverkningsindustri och att få ut det här virket ur skogen. Så att det finns förstås spännande sysselsättningseffekter att fundera på. Absolut som sista avslutande synpunkt så kan man då konstatera att det finns en spännande process som vi har framför oss. Att det är nu dags att bestämma sig för vad vi ska ha den här skogen till. Ska den användas eller ska den bevaras? Ska tillväxten öka eller kan vi tänka oss att den kan minska? Hur ska vi ha det? Jättespännande att se vart det tar vägen. Och för er som funderar på det så är det väl bara att önska lycka till på den resan. Får vi se hur det går. Tackar jag för mig.